Ja, äntligen, äntligen, äntligen. Dags för Ola Fixa. Här har jag brevet. Och det står så här i brevet idag. Hej Ola, vi är två tjejer på 10 och 12 år. Vi skulle super jättegärna vilja få en hel dag med Friends. Om du kunde fixa det så skulle vi bli jätteglada. Från Linda och Sandra. Och det där var ju inga som helst problem. Eftersom jag känner nästan alla människor i hela musik-Sverige. Men jag tänkte att det skulle bli en liten bonus. För jag har alltid undrat vilket är Sveriges coolaste dansband det här året. Och det är antingen Friends eller Barbados. Så jag lät Linda och Sandra träffa Barbados också. För att de skulle kunna jämföra så fick de tävla. Och de skulle sätta poäng. Och då satte de poäng på hur de hade det i turnébussen. Vilka som var bästa kompisarna. Om de kom med någon bra överraskning. Och vad de bjöd på för mat. Och jag lovar er, det blev en stenhård kamp. Ska vi börja med Friends eller ska vi börja med Barbados? Välkommen till lyxlivet. Det är blickarna som tänder känslor när jag känner när du ser på mig sådär. Nu ska jag förguida dig i den här mycket luxuösa bussen. Vi har mattor på väggarna, det brukar man inte ha. Här har man ju en kylskåp. När jag säger förnödenheter, ja nu menar jag till exempel en Coca-Cola-burk där inne till exempel. Här uppe kan man ligga och sova. Här sitter en gammal jazzsångerska. Grekiska möbler. Ljud kommer där. Man får inte vara känslig om man ska sova i en buss för det skakar hela tiden. Men vad tycker du om bussen så här långt? Fin. Bussen var bra. Och snabbt. Ja, de var bra. Högsta betyg. Här under har vi lampor och lite andra knappar här som jag ska visa vårt i sängavdelningen sen. Ett reglage på höger sida. Upp och ner. Kan du ha på det nu tills vi är klara med den här rundvandringen. Här nere ligger jag. Här bakom ligger Lager och här nere ligger Magnus Karlsson. När man trycker här så kommer chauffören med dricka. Trycker man det när han lyser så kommer han med kaffe. Fattar inte varför han inte kommer med dricka här. Ja, så här bor vi. Fint va? Säger ni tjejer, det var mycket bättre än när du var med i Friends. Annars tar vi pizzan från dig. Friends längre i väggen. Pizza är lite god. Slå det här om ni kan. Himla nyttig mat. Mm. Så har vi hört att Barbados de käkar ju mest keso. Alltså både kvällsmat och morgonmål. Nu förstår ni tjejer, det är dags för en lite grann av önsketimman som vi brukar ha. Vi brukar ha den själva bussen målet. Då är det Peter som brukar önska låta. Nu är det ni som får önska låta. Ni får önska valfri Friends-låt här. Idag kan vi alla vara med. Vi tänkte ha en överraskning så vi tänkte bjuda på en liten tipspromenad. Ni ska få svara på lite frågor och det finns lappar här i bussen. Barbados-lappar självklart. Lite första lappen. Vad klass Barbados chaufför? Slasken, smoky eller vad står det här? Drutten. Ja, båda hade rätt. Hallå. Försök på nytt.
Jättebra! Vilket jobb! Vilket jobb! Vilket jobb de gjorde, Linda och Sandra. Men vi fick ju inte reda på hur det gick i tävlingen. Så här för att leverera svaret kommer de nu. Sandra och Linda från Vänersborg! Ja. Jättebra! Bra, Jens. Sätt dig. Bra, Jens. Oj, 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 oj. Här har vi svaret nu. Här har vi svaret. Är du spänd, Alexander? Otroligt nervös. Ja, är ni spända, publiken? Ja. Okej. Okay. Gorillan, kan vi få en virvel? Ja. Nu öppnar vi kuvertet här. Oj. Nu har vi med oss Friends of Barbados. Ser ni hur nervösa de är? Ja, nu öppnar jag kuvertet här. Och årets coolaste dansband heter Friends! Yeah! Yeah! Ja, titta! Friends heter de. Ja. Kolla vad glada de är. Kolla vad glada. Jättebra. Ja, det var en hård tävling, eller hur? De vann bara med några poäng, Friends. Vad var det som avgjorde? Nej, vi blir bättre kompisar med tjejerna i Friends. Ni blir bättre kompisar med tjejerna i Friends. Och så snackade Magnus väldigt mycket i telefon, eller hur? Ja. Ja, det ger ju minuspoäng, det såg vi. Och det är inte konstigt att ni blev kompisar med dem, för vad heter de? Friends. Och vad betyder det då? Vänner. Vänner, självklart. Jaha! Ja, men de gör så på teaterna, men någon säger något roligt. Jättebra. Fantastiskt. Bra, Gorillan. Jättekul att ni kom hit och levererade svaret. Var det roligt att vara ute med dem? Mm. Okej, okay. Jättebra. Och vet ni vad, Gorillan? Nu kommer väl du bli glad, för nu är det dags. Nu är det dags för dina kompisar. Bandet, vad heter de? Ja, Sugababes! Nej, inte Sugababes heter de inte. De heter Sugababes. Och ge dem en stor applåd. De kommer här! Then I
Tjena babes, jättebra.